och välkomna till Fråga LG. I dagens avsnitt så ska vi reda ut ett begrepp som har blivit väldigt populärt det senaste året, nämligen aktiv HDR. För till min hjälp så behöver jag Pernilla för det. Över till dig. Då vill jag höra, om jag säger aktiv HDR, vad tänker du då? Men det måste ju vara att HDR är liksom aktiv. Och om du ska gissa vad HDR betyder? Jag gissar att det har att göra med bildskärpan. Bildskärpan, ja. Har du en aning om förkortningen? Om jag säger att HDR är förkortning för tre olika ord? Ja, kanske så här... Alltså jag vill säga att det ska börja på health, men jag tror inte att det gör det. Kanske så här... Hemma, direktiv, radio. Fast det är ju en tv vi pratar om, va? Ja, det är svårt. Ni får hjälpa oss att reda ut det här. Nej, men du har helt rätt, Sofia. HDR står för vårt nya hälsoprogram inom radio. Ah, skämt åsido, inte riktigt. HDR står för bildkvaliteten. Med en tv utan HDR så kan du visa ungefär 16 miljoner färger. Men med en tv med aktiv HDR så kan du visa 1 miljard färger. Och det i sin tur ger en mycket bättre bildkvalitet. Tack för mig, jag heter Sofie Hedman och du kollar på Fråga LG.